Nu är vi tillbaks till den här ladan här, där vi fick lite kontakt förra gången. Så det ska bli intressant att se om vi får någonting ikväll. Så ni får följa med. Ja, det har växt igen sen sist månad. Mm, ja då, det har det. Det ser inte alls ut som det gjorde då. Som det är någon här nu, kom gärna och visa att ni är här. Rör vi antennerna eller? Eller klappar på Kasper? Ja. Satt ut lite. Har vi satt en sån där också? Det kändes lite som att det skulle kunna vara här. Även på andra sidan där om veden så står den till sån. Eller plankor är det ju. Har du haft någon på din? Va? Har du haft någon på din? Nej. Ja. Men gud. Är det någon här? Men gud vad det prasslar i skogen. Det ser ut som en fågel. Ja, det prasslar väldigt mycket. Kan du gå nära den utav de andra grejerna? Antennerna kan du röra i, de kommer inte att göra illa dig. Eller så går du in till den där så kommer den att lysa upp i fina färger. De är inte farliga. Det är så långt gräs så jag vet inte tusen om man kan gå ner dit nere. Mm. Där vi var sist. Jag tänker det också med frågan. Där den där olyckan var. Är du här bak och bygger? Kolla. Mm-hmm. Linkad in då? Ja. Lite grann. Lite lika mycket. Är du här? Du har ju en sån där med en antenn där bak i. Om du är här och jobbar kan du gå och röra vid den när du är snäll. Du har en på andra sidan där också. Kan du göra något annat? Det vore snällt.
Prata in i kameran och säg vad du heter. Kan du komma lite närmare? Men tackar. Blinkar din? Ja. Aktiv. Här var det lite grann. Nyss. Oj. Kan du komma fram till oss, är du snäll? Jag heter Maria, ja. Och jag heter Mona. Kom och blinka upp dem här, är du snäll. Men gud. Men tack så mycket. Jättetack. Det var jättesnällt. Mm. Kan du göra någonting på någon av de andra grejerna? Du behöver bara röra i de andra sakerna. Eller den där som där nere, den behöver du bara gå nära. Så kommer den att blinka som den här, lika fina färger. Kan du göra det? Förra gången vi var här kunde man gå runt den här pallen, det kan man inte nu. Nej. Det är lite för igenväxt. Det är allt här. Tungt. Va? Här är du stor och jättetungt. Känner inte du det? Kan vi gå nära i den där och röra vid den? Bara gå nära den. Det vore jättesnällt om du gjorde det. Ingen sån där riktigt jättesnällt. Det är tung känsla, men här är det lite, en liten plätt här, känslan lite tyngre.
Vad sa du? Vad var det där som lät? Ingen aning. Hörde du det? Nej. Det lät nästan som en anka som kvackar, men det finns inga anker i skogen här. Nej, det vore konstigt. Det var någon som var väldigt vilsen. Och ljudet kommer tillbaks. Ja, det har blinkat lite på dem där i alla fall. Jo. Din också. Mm. Jag kör igång. Jag ska få kika. Oj, den. Men det borde väl inte pipa när man inte är så nära. Eller är de så känsliga? Den står där, om ni ser. Jag står här. Det borde väl inte vara rimligt. Jag ska ta en paus en stund medan Mona pratar. Då ska jag köra lite en stund. Då ska vi se om de vill prata med mig någonting. Hej, är det någon här? Anders. Anders. Sa du Anders? Hur många är ni här? Fem. Hörde du det, Mona? Har ni någonting ni vill berätta? Är det någon här bakom ladan? Yeah.
Men om ni är 5 stycken, kan ni presentera er allihopa då? Jag ser inte er. Var är ni någonstans? Har jag någon med mig? Ja. Hoppas ni har berättat det ni vill berätta. Tack så mycket. Hej då. Ja, det kom ju lite prat. Ändå. Det är en grop som jag snubblar i hela tiden. Den här tejpen är på andra sidan där. Så kul. Den där som vi satte på andra sidan. Den här. Och gud vad jag fick ont i huvudet. Blinkar det? Kan ni röra vid den där igen? Vars går de och gömmer sig? Kan ni pipa på den där igen? Kolla. Är ni här? Är du en man? Kan du blinka upp den om du är en man? Är du en kvinna? Kan du blinka upp den om du är en kvinna? Är det ett barn?
Nej, nu försvann det igen. Det är väldigt så här sporadiskt. Men gud, så det är så mycket som har gropat. Nej, man går, nästan ramlar man ner i en grop helt plötsligt. Det är svårt. Ja. Det är en fin kväll. Solen är på väg ner där lite grann. Fast den går väl inte ner ordentligt. Kan ni göra något kul på någon av de andra? Vi vill som bara se att ni är här. Att ni kan visa att ni är här med oss. Det vore jättesnällt om ni gjorde det. Vi glömde sätta upp bollarna. Kan ni röra i bollarna? Om det är några barn här får ni leka med bollarna. Ska vi humpa boll? Kasta en boll till mig. Ingenting. Får du något utslag där vi var, stod där borta sist? När man får iväg. Oj. Smäller i plåt. Precis här. Här är det enda stället jag får så här tungt att andas. I hörnet på den här ladan. Sen när man kommer hit blir det mycket lättare. Ja. Konstigt. Får man lysa upp. Mycket prästkragar här. Jaha, den finns det.
funkar ju i alla fall. Det var inte mycket action idag. Ja, det var väldigt fint. Jag har inte hunnit gropa nu, det är en fara alltid hela tiden. Ja, jag älskar de två. Kan ni leka med bollarna? Flytta på den där. Inte den där. Kan ni passera den då då? Vi sätter den där istället. Ja, det verkar inte hända så mycket mer här nu, Mona. Vi kanske får ge upp. Ja, nu har vi varit här och filmat och det händer ju inte så jättemycket faktiskt. Det blinkar lite grann på EMF-mätarna, men vi får kolla lite på kommunikationen när vi kommer hem. Men det är inte alltid man får så mycket. Men tack för att ni tittade.